Ja, då är det dags. Solen skiner. Det är 19 grader ute. Då vet man, då är det hockey-VM som är på intågan. Eller hur, gubbar? Jajamän. Lite senare än vanligt i år också. Så ett par extra plusgrader istället för 15 så är det 19 som säger. Det ska bli gött. Exakt. Sitta in och kolla hockey. Exakt. Och Henke, han har gått in i guldgruvan här och analyserat trupperna från topp till tå. Och känner du dig påläst? Ja, det känns som jag vet bra koll faktiskt. Trots att det är ett relativt mycket okända för gemene man spelare som är med. Ja, ur ett spelarperspektiv här så får man väl ändå säga att det är extra svårt i år. Men det gör ju att det finns extra mycket värde att hämta också. För oddsättarna har det minst lika svårt här med tanke på att du är en av Sveriges bästa... Vad ska man säga? Kan man säga statistiker eller? Kan man säga det? Ja, hockeystatistiker. Och bettare. Men jag vill få fram något så här fint ord för att man är sylvass på statistik och betting kombinerat liksom. Excel-magiker, nej jag vet inte. Jag vet inte om det finns ett sånt ord. Vi får ta uppfinna ett sånt ord tror jag. För det där är du fan i mig i topp alltså. Och det är som så vi har ju fått ett par fina spreadsheets här av Henke. Mm, precis. Så hockey torsdag gick ju jättebra i år. Vi plussade bra på de här torsdagarna så det ska bli kul att hoppa på hockeyn här igen och streama hela hockey-VM. För det ska vi faktiskt göra. Vi kommer börja med att streama redan på lördag när Sverige har sin premiärmatch här mot Danmark. Den danska dynamiten här som lyckades stå upp lite i träningsmatcherna. Men nu är det dags att de får sätta sig ner tycker jag i premiären. Så då kommer vi alltså streama på Twitch från 10.00 och framåt då på lördag. Men först så ska vi avhandla grupp A och grupp B. Det är ju två 8-lagsgrupper här där Sverige hamnar tillsammans med Ryssland, Slovakien, Schweiz, Storbritannien, Danmark, Tjeckien och Vitryssland. Belarus. Ja. Heter det heter ju Belarus. Nej. Just det, det gör det. Det är politiskt korrekt. Ja, det fick jag faktiskt en tillrättavisning om för en månad sedan. Men jag hade glömt bort att det var så igen. Jag fick en tillrättavisning då också. Så, ja, jag kommer det är inte lätt att ändra om. Man sa ju Cloetta Center i 2 år efter att det hade bytt namn till Saab Arena. Så. Ja, du är förlåten. Ja, min farsa säger fortfarande Tjeckoslovakien. Och när det kommer till fotboll där. Så att, det är svårt att lära en gammal hund sitta. Ja, herregud. Men då får vi ta lite landslagstrivia. Vilken är den enda spelaren som har spelat för 3 olika landslag i hockey? Är inte det Nedved, eller? Ja, nästan. Det är rätt håll i alla fall med namnet. Peter Statsny. Han har spelat i Tjeckoslovakien, Slovakien och för Kanada, va? Kanada, ja. Så ja, då fick vi lära oss något direkt. Men jag tycker vi kliver väl in här. Henke har gjort en... liten ranking här med hjälp av sin statistik. Ni kommer inte få se siffrorna i skärmen här, men den toppar faktiskt USA. Så jag tycker vi tar och klickar upp deras roster här, rakt upp och ner på skärmen och synar ner den lite grann här. Och framförallt så är det väl målvaktssidan som sticker ut här, va? Det är en riktigt stark målvaktssida faktiskt. Alla 3 har gjort matcher i NHL. Mest troligt de borde gå med Cal Peterson i mål som har spelat i Los Angeles och konkurrerat ut Jonathan Quick. Mm. Ja, det får man verkligen säga att det är en fjäder i hatten. Jonathan Quick som har varit en stormålvakt i NHL i över 10 år nu nästan. Så han har alltså tagit över den spaden och tillsammans med honom så har vi Dallas-målvakten Jake Oettinger. Uttalar rätt då? Jag tror det ska uttalas så. Ja, något sånt. Tillsammans med Anthony Stolarz där, så 3 stabila målvakter. Man behöver väl inte vara nervös vare sig man ställer den ena eller andra i kassen där egentligen. Och de är ganska stort gapen och ner till nästa nation här. Så ja, stark målvaktssida, men backsidan då? Ah. Ja, det är ju en av de sämre på topp 8 skulle jag säga. Faktiskt, det ser riktigt svagt ut. Mm. Ah, jag kan bara hålla med. Det är riktigt, riktigt trött backsida. Det är väl ingen av de här egentligen som man skulle vilja plocka in till Buffalo ens en gång, tror jag inte. Och det säger väl det mesta om den här backsidan. Så det är tur att de har så här stark målvaktssida, för den här backsidan som sagt, det är inte mycket att hänga i gran. Det är ingen av backarna direkt som är väl regular i NHL, utan det är väl
lite såna in och ut från AHL. Matt Roy spelar ordinarie i Los Angeles. Precis. Och sen är väl nästa namn är väl Tennyson som är lite på sniskan där. In och ut och in. Ja, men precis. Så att han går ju lite åt fel håll i karriären här. Sen vet man ju inte, de här lite yngre backarna, det kan ju finnas ett annat guldkorn som kan blixtra till på den stora scenen här i VM. För man måste ju ändå säga det att det här är ju ett VM som har lite lägre kvalitet, som man vill säga, skillsmässigt. Det kommer ju inte riktigt de här supertunga namnen från NHL, och det är förståeligt med tanke på att det har varit en tuff säsong där borta. Det har varit hårda restriktioner, så man kanske inte är jättesugen på att ta sin väska och lämna familjen en månad och sätta sig på ett hotellrum här igen. Så att det har ju plockat bort många stora namn. Men det gör det ju desto intressantare, för det blir ju ett jämnare VM, skulle jag säga. Rätt upp och ner här. Det gör ju att de här nationerna bakom som kanske blir lite utsållade när ryssarna och finnarna och kanadikerna plockar in, har en liten chans. Utlovar du nästan någon skräll här i VM? Ja, jag har Kazakstan till 16 i semifinal. Ja, men om vi hoppar in på forwardsidan i alla fall, då tycker jag då tar vi ett skutt framåt här, och här har vi en del intressanta namn. Bobby, du hajar till direkt här när du såg ett namn här som Sixten har pratat mycket om. Ja, jag trodde du skulle nämna min favoritspelare först, men Garland där, vet jag, Sixten har ju rekat som målskytt ett par gånger här under säsongen. 12 strutar enligt Henkes statistik blev det denna NHL-säsong, så han kan väl trycka in ett par under VM också, kan jag tänka. Absolut, och du tänkte på Brian Boyle där, som helt utan att ha spelat en enda match här, kliver in i truppen. Var kom det ifrån egentligen, Henke? Ja, de ville väl ha en... De gör som svenska landslaget gjorde med Granqvist. Ja, lite så. Behöver inte. Du har visat, ställt upp många gånger i VM, så att nu får du följa med även om du knappt spelar längre. Ja, precis. Sen players to watch får man väl ändå säga är Jason Robertson här, som är... Det är ju han och Kirill Kaprizov som fortfarande kvar i slutspelet här, som slåss som årets rookie där. Han gjorde ju uppåt nästan 50 poäng, va, på de matcherna spelar jag inte stats exakt framför 45 poäng på 51 matcher. Ja, du ser, så där är ju riktigt, det är ju riktigt fin spelare att hålla ett öga på, om man säger. Ung och lovande, bara 21 år gammal här. Tillsammans med Jack Drury som spelade i Växjö här och tog SM-guld, också 21 år gammal. Ryan Donato också två tre bra säsonger i NHL här i ryggen. Så att här finns det ju ändå en del offensiva kvaliteter, även om inte de här största namnen, får man ändå säga. Nej, men Jason Robinson är ju ett ganska stort namn ändå. Med tanke på vilken säsong han har bakom sig. Och Connor Garland är också ett ganska stort namn. Kevin LeBanc, får inte glömma. Gjort det bra i Sharks här under ett par säsonger. Var det inte han som hade det här miljondollarskontraktet bara skulle visa sig? Tog ett short-term-kontrakt, tror jag, efter den här säsongen när de gick riktigt långt. Skitsamma. Tage Thompson gjorde... Skulle jag inte snackat om innan. Ja. Som vi hade kollat upp. Ja, men precis. Ja, men Tage Thompson också gjorde bra avslutning i Buffalo. Han fick spela tillsammans med Rasmus Asplund och Casey Mittelstad där. Så att, intressant trupp. Rankade etta här. Vi hoppar vidare här så vi kommer till speltipsen så småningom. Finland rankade två här. Janne Juvonen står längst upp på listan. Tillsammans med två KHL-målvakter här, och den målvaktssidan har du som näst bästa. Ja, Juvonen är ganska långt bakom de andra två. De har två starka säsonger bakom sig, båda två. Nu kommer jag ju slakta de här namnen. Harri Setteri. Ja, du tog det enkla. Fan vad snällt av dig. Joho, Olkinorra. Ja, något sånt. Ja, vi hoppas att det inte är någon finsk publik som lyssnar på det här. Det kommer garanterat att vara någon som pratar språken. Men det är starka papper, det är dit du kommer. Det är väldigt starka papper. Det är en väldigt fin målvaktssida. Jag tror att Finland kan vara ganska lugna med de tre kombatanterna. Jag kan säga att Gunnar är klar för KHL nu också, för Jokrit. Precis, och tre KHL-målvakter. Från att vara extremt ifrågasatt i SHL förra året till att vara en KHL-målvakt där, vilken resa.
Backsidan, vi känner ju igen Koivisto från SHL bland annat, Olli Määttä från sina sektioner här i NHL. Och Ville Pocka känner man ju igen väldigt väl också. Men sen är det lite mera inhemska slash KL-gubbar för de som inte följer de ligorna, så finns det ju lite frågor. Okända namn för en annan, måste man ju säga. Ja, precis. Det blir tur att vara Henke där som fyller upp kunskapsluckorna. Ja, nej, men det finns Ville Pocka har ju haft en jättebra säsong och Ottama har också haft en fin säsong i KL. Men det är ganska tunt här också. Kaska också gjort det bra i KL. Ja, nej, det känns som att backsidan är, den är bättre än USAs, ska sägas. Men den är fortfarande ganska svag. Dålig backsida, är inte det lite... Det är hela VM-story. Jag tänkte säga genomgående tema. Ja, precis. Kanske båda för ett målglatt. Ja, men som vi har pratat ibland om på streamsen innan. Så har vi sagt det att 3-4 backar kommer man väldigt långt med om man har. De håller hög kvalitet. Och det har ju Finland, de har ju 4-5 stycken. Så att, ja, i matcherna när det gäller så går det ju matcha hårdare och sen mot blåbärsnationerna kan man ju rulla lite mera. Ja, precis. Ja, men precis. Kanske lira en halv match mot Italien. Ja, fy fan. Slagpåsen Italien. Ja, forwardsidan då, där har vi ju Marco Anttila som vi fick se snurra runt i Örebro i några säsonger. Ett tag där så ser det ut som man inte kan åka skridsko, men han fick ju en riktigt fin karriär där med ett VM-guld i bagaget. Ja, var inte han typ kapten då? Till han var, jag skulle säga att han var MVP nästan i den VM-truppen där. Han var riktigt bra. Det var ju riktigt mäktig prestation från Finland överlag där. De var ju inte i närheten av snacket om att vinna något guld där och skrällde i kvart, skrällde i semi och skrällde i final mer eller mindre. Ja, men, ja, det katapultade väl hans karriär från Örebro till KL. Ja, precis. Precis. Men här har vi väl egentligen ett namn som sticker ut rejält här. Och då får väl du berätta lite mer om Henke. Anton Lundell, 19 år gammal. Jag trodde du skulle säga Ojamäki. Nej. Honom tar jag sen. Honom tar jag sen. Ja, Bobby får såga honom sen. Nej, men Anton Lundell är en stupetalang om vi ska slänga oss med de termerna. Jag tycker vi kan göra det. Det tycker jag. Han har gjort det väldigt bra i år. Han gjorde väl... Honom såg man ju ändå i JVM. 25 poäng på 26 matcher. Ja, precis. Han gjorde JVM nu i julas. Är det 12an en klass på honom, eller? Jag skulle nog säga att han är lite bättre än 12an. Han var väl jävligt bra i den åldern, men... Han gick som 12 i draften till Florida. Gjorde 10 poäng på 7 matcher under JV. Så att, det är väl ett namn som gemene man borde ha hört om inte annat. Man får väl säga att annars... det här är Finlands player to watch. Ja. Helt enkelt. Annars så får... Rotsalainen skulle jag säga också. Ja, Rotsalainen är fin. Han spelar ju en 15-20 match i Sabres där på slutet. Han är ju 2 äpplen hög och benen går som trumpinnar. Så där kommer ni få lite ögongodis, ni som gillar sådana gubbar. Plockade de över honom på slutet då efter finska ligan tog slut? Jag tror att han spelar lite i finska ligan. Sen spelar han i AHL. Och sen så plockar de upp honom på slutet och fick han spela ett gäng matcher där. Lite så, men vi hoppar vidare då. Vi försöker hålla tempo lite. Vi hoppar över till Ryssland. Detta tunga Ryssland som alltid är med i topp 3, topp 4 när det görs diverse rankingar inför VM. De har alltså rankade på en tredje plats här. Målvaktssidan är femte bästa om jag läser rätt här. Det är 3 KL-gubbar. Inte jätteförvånande kanske. Nej, de kommer väl gå med Bocharov, tror jag. Och Fedotov kommer nog backa upp. Sett till hur de spelade inför i den här Karlsson Hockey Tour, eller vad den heter, Tjeckien. Ja, just det. Men ja, det ser stabilt ut. Jag tror inte
det kommer vara något problem för Ryssland. Nej, precis. Backsidan, den starkaste enligt dina siffror här. Och det är lite samma sak här. Det är ju överhängande KHL med några inslag av NHL när vi framförallt ska highlighta Ivan Provorov här från Philadelphia Flyers skulle jag säga. Ja, de har ju 1, 2, 3, 4, 5 stycken NHL-backar. Ja, det är fan överhängande NHL till och med. Och Provorov är en toppback i NHL. Han är första back i Philadelphia. Skulle vi kunna säga att han kanske är turneringens bästa back? Ja, det skulle jag säga. Utan att ens fundera kring någon annan. Nej, jag kan inte ens komma på någon. Sen skulle jag säga att vill man ha någon back och titta lite extra på så kan man kolla på Artem Stob. Han spelar ju Ottawa i vanliga fall. Ja. Det kommer komma utväxling på den killen framöver. Kommer vi få se mycket av i NHL. Ja. Och i kommande VM också med tanke på dåliga Ottawa. Ja, fy fan. Herregud. Ryssland har väl alltid haft den här kulturen att man ska ställa upp och komma till ryska landslaget, men det känns som det ändå är. Backsidan var ju mycket NHL-spelare, men om vi går över till forwardsidan så är det ju lite tunnare med NHL-spelare. Ja, så är det. Men det är väldigt accepterat i Ryssland att man det är väldigt många som är kvar också i slutspelet. Man tänker på de här riktiga toppgubbarna också. Som brukar ställa upp. Tänker Malkin, Ovechkin, Kucherov, etc. Ja, nästan alla. Kuznetsov. Ja, Kuznetsov, han skulle väl kunna komma till VM, för det är väl strul i Washington, men det behöver vi inte gå in på här. Han har inte spelat den. Ja, men annars så känns det som en solid forwards ja, alltså, sida. Vill man titta några extra på några som sticker ut så är det Slepyshev och Tolchinski som båda spelade finalen i Gagarin Cup. Då får vi hålla ett litet extra öga på dem och sen nu kommer vi till rankade på fjärde plats, vårt svenska landslag. Ja. Målvaktssidan är rankade som trea här, men jag är lite rankade som fem, sex, ja, vänta. Jo, trea blir det. Trea. Ja, det hade koll på siffrorna. men jag, ja, jag vet inte, det känns, på ett sätt känns det solid. Viktor Fast var jättebra under säsongen här, men han hade den här skadan i slutet, lite i finalserien. Man blir lite så här, ja, okej, okay, Samuel Ersson upp och ner och upp. Men jag antar att det är ju Adam Reideborn vi ska förlita oss på. Han har gjort en pangsäsong i KHL, men jag känner bara att första målvakten känns ju super superfin, men sen även fast Fast har gjort en bra säsong så är man lite orolig med tanke på skadan där och Erssons ojämnhet. Om du skulle har vi fått mycket nej tack på målvaktssidan? Jag tänker Lasse Antti, Lasse Hellberg, Lasse Johansson. Lasse Johansson har sagt nej. Ja. Jag vet inte, det är i alla fall spontant. Det var bara Reideborn av KHL-målvakterna som sa ja. Likadant Lindbäck också nej. Men ja, det här är Reideborns plats att förlora, om man uttrycker sig så. Ja. Nej, men sen så ska man väl vara lugn. Om inte den där skadan har hämmat Fast jättemycket så ska man ju vara jättelugn med honom som andra målvakt såklart, men man fast var väl spelklar om det var sista eller två sista matcherna, så han var på bänken typ och beredd hoppa in, men de ville väl inte bryta Källgrens succé. Nej, det är lite så. Jag tror inte han hade kommit om det hade varit tveksamt. Nej, han känns väl som en andra målvakt som kommer få ett par matcher under gruppspelet och sen garanterat få en chans att battla om första spaden. Garanterat. Då blir han den äldsta svenska hockeymålvakten som har spelat VM. Coolt. Backsidan känns ju rolig skulle jag säga. Den är en bra beskrivning.
Med tanke på att man inte riktigt, riktigt vet var man ska placera den då. Det är en del rutinerade namn. Jag tänker på Tömmernäs, Nygren, Dahlbäck framförallt. Och Pudas börjar också bli lite till åren här och har en hel del erfarenhet från SHL-nivå främst. Då, men var i KL den här säsongen. Det var väl ingen supersäsong rent pengmässigt, men... Men och sen har vi lite, ja, Viktor Löv med, är lite äldre med, men sen har vi de här unga talangerna, Nisse Lundqvist, Albert Johansson, Jesper Sellgren, och sen så petar man in kanske min favoritback i den här line-upen, Lawrence Pilot, som Buffalo pissar bort rent ut sagt, och valde åka till KL istället. Han skulle kunna gå in i vilket NHL-lag som helst, höll jag på att säga, men det är nästan så. Han har gjort det bra i KL, eller jag tänkte en annan som inte följer ryska ligan så ofta. Så sista man kommer ihåg var den där otäcka hjärnskakningen, va? I någon kvartsfinal mot klubben. Det var väl det sista han gjorde i SHL där, för mig. Jag kommer inte ihåg den hjärnskakningen, men alltså, han var ju superfin där, han fick, där lilla han fick visa upp i Sabres, men de hade ju ingen som helst förståelse för spelande backar, utan de hade ju några gubbar som kunde knacka pucken i plexit och sen åka och byta. Men ja, Henke som har följt KL. Ja, det ska bli kul att se. Kanske kan säga jag någonting. Jag skulle säga att Lawrence Pilot är vår bästa back. Så pass alltså. Ja. Eller ja, alltså vår bästa back i truppen ska jag säga. Ja. Såklart inte. Ja, inte Sveriges bästa back. Men nej, sen så gillar jag. Jag tror ju att de kommer gå. Eller jag hoppas att de kommer få ge speltid till Lundqvist och Johansson. Även Lundqvist tror jag definitivt kommer få speltid. Albert Johansson känns väl kanske mer tveksam, skulle jag gissa i alla fall. Ja, nej, sen så finns alltså. Jag tycker det är en väldigt fin mix. Faktiskt svenska backuppsättningen, och det är en av VMs bästa topp tre i alla fall, tror jag siffrorna sa också, va? Det stämmer. Men forwardsidan då, den är lite beigare kan man säga så. Det är ju många second tier spelare eller tredje nivå, vad ska man säga, om de bästa spelarna är Bäckström och de här, och sen så finns det en nivå till, så är de någonstans mellan andra och tredje nivån där. Raquel Olofsson och de här gubbarna får man väl sätta upp som nivå två i svensk hockey, men sen har vi de här bra SHL-spelarna som ska över nästa säsong och har gjort det bra här i år. Det är mycket sånt, och vi har några KHL-gubbar, vi har några gubbar som har spelat i Schweiz etc. Men ja, det är väl egentligen bara klart. Jag gillar ändå svenska forwardsidan. Jag tycker det nästan är. Men det känns som att vi har en starkaste lag. Det känns som att vi har en jämn forwardsida som liksom, som att det kan bli ett bra lag. Om du fattar det. Ja, men jag vill säga, alltså det är ju, ja, men det är ju som du säger, Raquel Olofsson i en första line, sen är det ju, jag hoppas de spelar bröderna Kempe tillsammans. Ja, ja, det kanske har en andra line liksom i bröderna Kempe. Ja, nej, men den helt okej. Sen så är det mycket, alltså ser vi till folk som kan skjuta, så har de ju, alltså de har ju målskyttar i Olofsson, Raquel och Kempe. Bägge bröderna Kempe. De vet ju liksom hur man sätter dit pucken. Sen hade ju Kalle Klingberg en väldigt fin säsong i Zug i Schweiz. De var i sig så överlägsen, så jag vet inte riktigt vad man ska dra för slutsats av Klingbergs siffror personligen. Men, ja, men sen, han var ju en av deras bästa spelare. Så att jag tycker topp två ser ganska bra ut faktiskt, tycker jag. Kedjemässigt. Ja. Sen faller det väl av ganska snabbt. Ja, men det får man väl säga. Man är ju lite orolig för sådana gubbar som Wingel och Fredén och så vidare, som man, när det blev slutspel här i SHL, tynade bort lite smart när det blev lite tuffare, det blev lite tyngre motstånd. Hur de, nu kommer vi kanske inte de få överdrivet mycket speltid, men det finns ju en del sådana gubbar. En annan gubbe som vi kanske ska nämna lite, det är Oskar Lindberg som hade superfin i Skellefteå och har några bra säsonger här när han var, gjorde några NHL-säsonger och en bra KHL-säsong i ryggen, och det känns ju som en gubbe som kan bli en riktigt viktig pjäs i en VM-turneringar.
Ja, det känns som att han och Friberg eller han och Holmberg kommer vara boxplay-gänget. Våra grinders. Ja, lite så. Nu ska ju sägas att Lindberg håller ju även offensivt så att säga, så att det är ju ingen enbart en grinder, men han är väldigt bra defensivt också. Han är en smart spelare. Precis. Och då tycker jag att innan vi hoppar vidare där så tycker jag att vi, när vi ändå pratar Sverige, så tycker jag att vi bakar in ett spel här. Vinna grupp A här kan man få till 4,75 gånger pengarna. Vi kommer komma in på Tjeckien här näst, som är en av konkurrenterna i gruppen, och prata lite om dem. Men att de ska vinna gruppen här, en på 4,75, känns ju som ett superspel här. Så att där klickar vi direkt här innan vi fortsätter och går vidare på grupperna. Puff, vidare rankade på en femte plats här har vi Tjeckien. Målvaktssidan, Henke. Ja, Simon Rubek kommer de gå med. Han vann ju Gagarin Cup med Avangard och var den stora anledningen till att han vann. Sen så har vi ju Roman Wiehl kommer väl sitta i båset så att säga, som spelade i Örebro innan. Precis. Nej, Roman Wiehl. Nej, han spelade i Ja. Rögle, ja. Jo, det var Rögle. Jag var så osäker. Var Du det lät jag så som säker när du det sa var det. jag som sa det. Helt rätt. Han spelade självklart i Rögle. Ja, men Han har väl en okej säsong, men de har en väldigt bra första målvakt. Så helt okej där. Lite liknande Sveriges målvaktssida då, kan man ju säga. Precis. Jag skulle säga att de liten edge till Robert kanske, men två jämna målvaktssidor. Ja, precis. Backsidan är väl den som sticker ut rent namnmässigt här, är väl Filip Ronek, som huserar i Detroit i vanliga fall. Annars är det en hel del blandade ligor här på gubbarna, och det här är ju namn som jag absolut inte kan Har inte du med några inhemska ligan förutom där från Ivo. Tjeckien? Har du inte koll på den? Nej, dåligt påläst där. Vi såg ju den där matchen när vi var och kollade på mot Det var Bratislava KL där. då. Ja, men Det var var vi ändå i Tjeckien, så i att Tjeckien och kolla ja, exakt. Närmsta kommer där. Nej, men de har Libor Hajek kan man väl hålla lite koll på. Också ung, talangfull back i Rangers. Inte fått jättemycket istid. Annars finns det inte så mycket som sticker ut, tycker jag inte. Nej, det är ju forwardsidan som är rolig i det här laget. Det är många unga, hungriga talanger, och de är ju faktiskt den tredje bästa forwardsidan enligt din ranking här. Och för oss Linköpingspågar så är det ju Jakob Vrana där som är den vi kommer kolla på mest, i alla fall jag och Bobby. Ja, men det är det. Han fick en Han har ju fin utväxling där, han blomstrat fick nu. byta lag. Fick Det var gå i. mycket highlight reels, goals han gjorde. Bara riktiga stänkare. Precis, fick göra Sadina sällskap där. Mycket Detroit i Tjeckien. Ja, Det är det. Ja, på Det NHL-spelarsidan. är det. Nej, men det känns som en ganska rolig offensiv. Kubalik och, ja men som du sa, Vrana, Hytil, eller hur uttalar man hans namn? Skyttel, jag vet inte. Ja, det är Ja. Det amerikanska säger de inte, Kietra. Han spelar ju Rangers vardagsvis, för er som inte följer NHL där. Jag vill jag dock säga en spelare till, nämligen Jan Kovars. Eller Kovar. Jag tror det uttalas Kovars. Men slaktat det också, så är det någon tjeckisk tittare så kan de väl höra av sig. Han vann ju poängligan i Schweiz och han är en playmaker med väldigt fina handleder. Så att han kommer nog stå och lägga upp puckarna till Brana i powerplay. Kovacs börjar bli lite till åren, va? Det känns som det är en sån gubbe som har varit med väldigt, väldigt länge, eller? Ja, precis. Ja, 31. inte. Det är ingen av dem. Dominik Kubalik måste vi nämna också. Han hade ju en supersäsong i Chicago där. Så att många
poängstarka namn här får man ändå säga, NHL, offensivt skickliga spelare. Men så ska de ju få upp hela paketet också. Man ska ju spela över hela rinken och backsidan ser lite svag ut. Tjeckerna är ju kanske inte superkända för att prioritera defensiven. Det var väl kanske en av anledningarna till att Jakob Vrana till slut fick lämna Detroit. Han fick sitta på läktaren lite och så vidare. Tränaren gillade inte riktigt vad han sov. Så till slut hamnade han där. Och då måste jag ändå bara skifta över här lite fort och visa ett spel till här. På allmänna lagmarknader så kan man spela head-to-head. Och då har vi USA mot just detta Tjeckien, där Tjeckien helt plötsligt har blivit några stora superfavoriter där, att ta sig längst i turneringen av de här två lagen head-to-head då. Och att USA ska komma längre här var vi ganska rörande överens om innan. Var ett bra spel till två gånger pengarna. Men det är 2,55. De är alltså rankade högst enligt Henkes papper här. Och men det här känns ju som ett bra spel, eller hur? Ja, ja, verkligen. Alltså det som talar emot är väl, eller på att säga, ingenting. det är Tjeckiens forwardsida. Det är så mycket unga spelare som inte har fått jättemycket istid i NHL, som mycket möjligt kan växla ut fullständigt. Och de har ju en bättre forwardsida än vad USA har. Ja. Men det, oddsen behöver vara mycket jämnare. Ja, precis. Och när vi ändå är inne på den här sidan så vill jag ändå hoppa in på USA mot Ryssland, som vi har gått igenom de lagen och brytt av med ett odds till att USA ska komma före Ryssland. 2,85, det är ännu högre där. Mellan två lag som är relativt jämna rent rankingmässigt här. Ja, alltså det som talar för det spelet är ju att Ryssland brukar ha en tendens att tappa några konstiga poäng i gruppspelet. Mm. Och de vinner ju sällan så ofta som de borde, om jag uttrycker mig så. Mm. Vilket gör att då hamnar de på trea någonstans. Och då kommer de ju få ett betydligt tuffare motstånd i kvartsfinalen om de vinner gruppen. Ja, ja, men precis. Men de här spelen då, om båda åker ut i kvart eller båda åker ut i semi, så är det push kom vi fram till, eller hur? Ja, då är det pengarna tillbaka. Precis. Yes. Precis, det stämmer bra. Men vi gör som så att vi hoppar vidare här i lagtugget här, hoppar in på Schweiz helt sonika här. Schweiz alltså rankade före Kanada, kan ni snabbt räkna ut då. Och det är ju... Då har vi ett riktigt, riktigt festligt namn här, att han fortfarande spelar hockey. Det var ju min första tanke när jag såg det här. Reto Berra, ah! Ja, han kommer väl inte starta, tror jag inte. Jag tror de kommer gå med Genoni. Men det är alltså, det ska jag säga, som hela Schweiz lag, det är väldigt mycket från inhemska ligan. Mm. Ja, det är ju en väldigt bra liga. Jag tänkte att det har väl varit deras styrka lite tidigare också, att de har haft det här samspelade laget. Ja, och de är van vid stor rink och de spelar på ungefär samma sätt många lag. Och, så att det är absolut deras fördel. Men målvaktssidan ser stabil ut. Jag skulle inte säga fantastisk på något sätt, men stabil. Tre halvdana målvakt. Två halvdana målvakter. Mm. Lite, och en gamling. Ja, men precis. Ett skönt namn. Backsidan så känner vi väl igen Mirko Müller, får man väl säga, som gästspelade lite i Leksand, blir det va? Om jag inte missminner mig. Här i vintras. Han gjorde väl ett tiotal matcher. Ja, Jonas Siegenthaler har 4-5 säsonger i NHL i ryggen. Där jag har sett honom mest ifrån är väl sessionen i Washington där. Det är väl det han är mest känd för, gissar, för de som kollar på NHL ibland. Ja, sen har de Moser som har en väldigt bra säsong bakom sig i svenska ligan. Mm. De har Rafael Diaz som jag tror det är den enda spelaren som har ett spanskt pass i VM.
35 bast. Ja, han har ju också NHL-rutin och har gjort det väldigt bra i säsongen. Har ett rätt tungt skott. Så att jag tycker det ser ut att vara en ganska habil backsida också faktiskt för Schweiz. Mm. Ja, då har de ju högre rankad än Tjeckens backsida. Att, det får man ändå säga att det är ett bra betyg att vara högre än dem i alla fall. Forwardsidan så har vi väl en stor väl, då har vi den stora fixstjärnan får man säga, Nico Hischier här, som är det stora fischnamnet och den man ska kolla lite extra på om man inte kollar på NHL i vanliga fall och har koll på vem det är, så är det spelarna att titta på i den här truppen. Ja, jag tycker också Timo Meier ska nämnas från Sharks. Ja. Kurechev från Chicago. Och sen har de ju poängkungar från inhemska ligan som Korvi, Sven Andrighetto som de sa just på. Det. Tror inte du talar så på. Och sen gamle Andres Ambyl. Ja, det är en till där som håller i. Det är ett namn som man hör i varenda VM-turnering känns det som. Ja, och så har de Simon och Mottet. Alltså de har mycket, många spelare som kan göra någonting så att säga. Alltså... Ja, nej, men verkligen. Intressant. Om vi tittar på Tjeckien så är det de två första kedjorna som måste producera. Tittar vi på Schweiz så kan det ramla ner till tredje. Ja, och det ja precis, men det är Hischer och sen så är det rätt jämnt skägg mellan övriga liksom. Ja, känns det som. Och det är ganska, som sagt, de flesta tillhör poängtoppen i National League. Mm. Ja, men alltid intressant att följa Schweiz och den anledningen som du säger. Det är många spelare i den ligan och det är ingenting man kollar på vanligtvis. Så att, det brukar alltid vara ett eller två namn som man bara, oj jävlar, den gubben. Och sen så spelar han i NHL nästa år. Så det blir intressant att följa. Kanada är långt, långt, långt ner på rankingen. Så här långt ner har de nog aldrig varit. Sen är det ju de kanske högre upp i spelbolagens rankingar. Men här är de sjua. Ja, och det är ju inte mycket namn man känner igen som man brukar göra i Kanadas lag. Liksom. Alltså, de brukar ändå vara relativt välkända. De har Aiden Hill, Darcy fucking Kemper och Di Pietro i kassan. Ja, vad är det som har hänt? Kan de inte skrapa ihop bättre? Det känns som att Ryssland har kunnat skrapa ihop 9 sådana målvakter. Nej. Finland också. Ja, typ. Finland. Ja, och även Sverige om vi hade fått lite ja. Nej, det är deras, en av deras svaga, eller ett av de svaga lagen på målvaktssidan. Mm. Ja. Är det Darcy Kemper som kommer stå, eller? De kommer gå med Darcy Kemper. Jag tror inte han hade åkt om han inte hade mer eller mindre fått. Garanti att det är hans plats att förlora. Så att säga. Ja, det säger han. Sen när han har släppt, när han har visat hur dålig han är så blir det väl Aiden Hill som får stå i slutspelet sen. Ja. Och när de åker ut i kvartsfinalen. Nej då, skämt åsido. Backsidan då. Mario Ferraro är väl den nya, unga, shiny... The new shiny toy får man väl ändå säga. Ja. Sen är det är väl han och Sean Walker typ som har fått hyfsat med speltid i NHL. Colin Miller med då för Buffalo. Ja, och Stetcher också för Detroit, men det är inga toppbackar i NHL. Det visar ganska tydligt den här säsongen att du inte har mycket för Buffalo-backarna så att vi ska inte... Nej, eller Detroit-backarna så att det inte, jag hatar inte bara på Buffalo. Nej. Det är också Detroit. Men har Kanada någonting som kan det bättras på någonting? Nej, det är klart det kan inte, men jag tror inte de kommer plocka in några ytterligare spelare än de har. Nej. Jag tänker också att liksom så här att när det är så pass dåligt lag så säg att du åker ut NHL så kanske du liksom när du märker att det redan är så dåligt så kanske man inte blir på sugen på att åka, att man inte har chans att vinna. Tills jag hade varit ett ja, men ett hyggligt lag, ja, men här har jag chans att vinna VM-guld, ja, men då är det värt att åka över i 3 veckor kanske. Nej, det. Speciellt när det är klimat. En negativ spiral. Att, ja, nej, det, man skulle bli väldigt förvånad om jag såg någon påfyllnad i det här laget. Men... Det skulle säga att de har ju 6 backar som alla har NHL-matcher bakom sig i år. Mm. Även om de inte
Ball har ju spelat NHL, men det är så få matcher. Och sen så har du liksom, ja, de har spelat 20-tal matcher i NHL, men det är det. Så att nej, det ser riktigt svagt ut faktiskt. Ja, och forwardsidan är ju aningen bättre med tanke på att det är väldigt, väldigt mycket NHL-spelare. Men sen är det ju inte, det är ju inte de största utropstecknen överlag. Det finns ju några gubbar som är trevliga. Inga namn gemene man känner igen direkt. Nej, det är ganska många nya namn får man säga. Om man inte följt NHL sista åren här så de som är bra är ju nya namn. Vi har ju en av Henkes favoritfantasyspelare här, Andrew Mangiapane. Men han kommer ju inte så Henke direkt. Han har ju matcher kvar i NHL att spela. Ja, vi spelar ju in detta på onsdag kvällen. Så att då han spelar ju ikväll sin sista match, han och Dylan Dubé. Det är ju två spelare som inte kommer vara med på fredag. Tror jag i alla fall, som jag har förstått det. Nej, det är ju inte, det är inte en match där man heller för Kanadas del. Vilka har de i premiären? Lettland. De kommer ta det lugnt. Jag gissar på att det är någon form av så här tre dagars med negativ test för att kliva in i det här VM-grejen också. Men det är ju spelning. Den matchen kommer de ju damma av lugnt. Många av NHL-spelare etc. är väl vaccinerade och klara också. Ja, så det är väl med. En kille som är en av deras få icke-NHL-spelare är Justin Danforth, som spelar till KHL i år. Har varit riktigt, riktigt bra faktiskt. Det är en kille, han har presterat på en sån nivå att han borde nästan kunna spela i NHL. Vem sa du? Ja, Danforth. Och jäklar, 55 poäng, 58 matcher. Det är också starka papper. Också starka papper. Nej, men sen är det ju Comtois som är också ett spelare att hålla utkik för. Han spelar för trötta Anaheim. Och de brukar inte få mycket tv-tid när det visas NHL på lördag kvällar där. Så där har ni en spelare man kan ha lite öga på om man kollar på Kanadas matcher. Vi har väl så att vi betar de två sista lagen på en ranking här lite fort. Belarus har vi strax efter Kanada här. De har en av de sämsta målvaktssidorna i hela VM. I turnering. Ja. Det är egentligen bara Italien och Storbritannien som har sämre då, kort och gott. Ja, Danmark. Ja, Danmark, jag menar, de räknar vi inte. Nej, men det här ska jag väl säga direkt att är det Dynamo Minsk tänkte jag säga, eller? Det är Dynamo Minsk nästan rakt igenom. Och det är, ska sägas att sen är det ju målvaktssidan, så är det Kolosov som kommer, jag tror kommer gå. Jag tror de kommer gå med Kolosov. Eller Taylor. Ja. Som är kanadensare som tillhört minst. Och som det är lite speciellt här med Belarus. Ja. När man kollar på flaggorna här. Ja, det är mycket, mycket dubbla flaggor. Vad är det så här, du har bott i landet i 5 år, har inte spelat för något annat landslag innan, så kan du signa upp. Det är väl samma sak med Kazakstan, va? Ja. Ja, nej, alltså det är målvaktssidan ser svajig ut. Och det är väl det som gör att jag har svårt att se dem vara, om vi ska gå på rankingen, vara det 8:e bästa laget. För att du kommer behöva målvaktsspel för att ta dig in topp 8. Och sen såklart, de är ju Sveriges grupp med Ryssland och Schweiz och Tjeckien, så att ja, det kommer inte bli något slutspel för Belarus heller. Precis. Det känns som att vi kan nästan lämna dem där. Jag vet inte om de har någonting på forwardsidan som jag ville. Jag skulle säga Sharan Govic kan man hålla koll på. Ja. Ung, talangfull spelare som spelat i New Jersey. Ja, just det. Precis. Och sen hoppar vi till fina tyskarna. Ja, den tyska maskinen, om det hade varit fotboll i alla fall. Men det här är inte fotboll, utan det är hockey. Och det här är ju en nation som är lite på framfart överlag här, men här har de fått falla tillbaka lite i rankingen. Målvaktssidan är snäppet bättre än Belarus. Backsidan är
ett par hack sämre och forwardsidan är lite bättre då. Det är väl det som skiljer dem åt här. Och här har vi Moritz Seider som spelade i Rögle här under säsongen och kommer kliva över till Detroit Red Wings nästa säsong. Som är ju en fin gubbe alltså. Lite utav en favoritspelare, eller hur? SHL. Ja, väldigt fint att titta på. Ja. Och sen har vi gamla Tom Gunackel. Ja, han är med. Fan vad kul. Keep going strong. Annars också mycket inhemska ligan där. Ja, alltså de man ska hålla koll på är ju Peterka och Reichel. Det är ju två supertalanger som kommer. Vi kommer få höra mycket om dem. Jag höll på att säga vad som man vill eller inte. Men är man intresserad av hockey så kommer man höra deras namn en hel del. Mm. De är högt draftade båda två. Reichel som nummer 17 och Peterka som nummer 34. Eller draftade högt. Men vem här är den mest framgångsrika spelaren skulle du säga i Tysklands lag? Tänk på Tobias Raider. Och för han mest framgångsrik då? Han har ju mest NHL-rutin. Ja, men vem har två fucking Stanley Cup då? Tom Kunackel! Ja, ja det har han faktiskt. Back to back med Pens va? Med Pittsburgh. Exakt. Precis. 250 NHL-matcher totalt och back to back Stanley Cup. Sen bara redan iväg in till Sunset. Och spelat i AHL. Han tänkte att det kan inte bli bättre än så här, jag skriver. Nej, precis. Precis. Ja, vilken gubbe alltså. Ja, men där får man ändå respektera folk som har gjort få NHL-matcher och bara har två lugna och fina spelar så här 3 minuter per match i snitt eller någonting i slutspelet och bara gå in och betar av något boxplay då och då eller skicka ner pucken djupt och åker och byter så att Crosby kan få andas precis lite. Nej, men Tobias Rider, eller Rider om man uttalar det, är ju absolut det mest kända namnet annars då. Ja, en väldigt snabb spelare. Där har vi verkligen en boxplay-specialist som är mycket mål i 4-5 när han vänder spelet snabbt. Det är ju för att han knappt spelar annars. Det är ju då han spelar. Faktiskt, ja, precis. På de andra gångerna. Precis. Bra genomgång där. Jag tycker vi hoppar över till oddsbörsen här då och betar av några spel. Jajamän. Några spel till. Jag får bara nämna ett till här. Jag kanske tar alla spel här, men jag vet att ni har mer. Kör bara. Vi har ju en atombomb för att säga. Tyskland före Norge i VM. Det är som sagt var är ju 0,00, jag vet inte hur många noll är det, att Norge skulle gå till någon form av slutspelare, medan Tyskland har ganska goda chanser att ta sig till ett slutspelare. De slåss väl lite mot Lettland här, enligt oddsättarna. Då måste jag ändå fråga här, 1,75 att Tyskland kommer före Lettland, är det någonting man kan... Alltså, när det kommer till målvaktsspel så håller jag ju Kalnis som en bättre målvakt i Lettland. Mm. Han fick ändå spela mest av han och Lindbäck i Jokerit i år. Precis, så är det lite hemmaplan och så där. Jag vet inte hur mycket sånt där man ska baka in heller. Det är klart att det är väl lite på gränsen skulle jag säga. Ja, man kanske bara ska hoppa det. Vad har vi annars för spaningar då? Vi hade pratat lite om USA innan här. Ja, så vi kan ju lägga till Finland före Kanada till 1995. Det är trevligt. Den känns ju otroligt fin, eller? Nu ska vi se, Finland. Det är Finland före Kanada 1,95. USA före Kanada 2,35. Ja, det är också ett sånt. Den är fin. Det beror ju på hur mycket man vill stoppa i USA-båten så att säga. Ja, precis. Man får väl... Kantra den så man roetar på helvete. Man får väl vara lite försiktig. Har vi något mer på... Nej, skämt åsido. Har vi något mer? Nej, även om den kantrar, känns det som att man kan få push på ganska många av dem liksom, alltså att både USA och Kanada åker ut i kvarten, ja, etc. Och så där, så. Exakt. Men du har Ryssland före Kanada också. 1,68 står högst upp. Ja. Kan vara lite smygfint och... Ja, det känns ju också som en sån här atombomb tillsammans med Tyskland där. Mm.
Jag vet, Finland för Kanada pratade jag om, ja, precis. Ta den igen, jag tycker den är så bra. Ja, exakt. Men om vi hoppar tillbaka till lagspecialer här, att nej, det är all VM hoppar vi tillbaka till här. Så trycker du på vinnarspel här på Unibet för att hitta alla de här marknaderna. Då kan man ju även spela att USA ska vinna grupp B där till 3,75. Och vi jag skulle säga att spelar man både Finland och USA i den, så är det nästan lås. Ja, ja men precis. Det känns ju som att det är extremt osannolikt att Kanada lyckas vinna den gruppen, ja. Så den är intressant, gillar man. Och, om man inte har klickat alla de här spelen och vill komba de två, så klick. Och bara jobba bort Kanada där, så ses nästan som ett, ja, en hel gardering. Ja, nästintill i alla fall. Mm. Vill man ha ett långskott så går det ju att ta USA och vinna turneringen till 12.50. Hur ser den marknaden ut där? Ryssland var favoriter. Ryssland, Kanada, Tjeckien, Sverige, Finland, USA. Även Finland är ett sånt spel som kan vara ganska trevligt faktiskt. Ja, jag tycker. Ja, men många intressen. Det känns ju som att så här, går USA bra nu så kan det verkligen bli jackpot, eller framförallt att Kanada går dåligt. Det blir ju många lite liknande där, men ja. Ja, det gäller väl att gå med sin tro. Skulle nog inte säga att man ska klicka allt heller, men man kan ju välja lite. Ja, nej, men sen ett annat trevligt spel också om man vill sänka variansen lite. Du plockar USA topp 3 till 3,75. Den är inte heller jättedum. För jag menar, de kommer ju ganska sannolikt komma ett eller två i gruppen och enligt våra spaningar här och få en relativt aning, lättare lottningar. De skulle ju kunna springa in i Sverige eller Tjeckien eller Schweiz då visserligen. Man vill väl bli gruppvinnare just för att fjärde laget kommer ju vara mycket, mycket sämre, most likely. Mm. Ja, men exakt. Det är det som då är har man ju mer eller mindre en baj i kvartsfinalen. Liksom. Precis, vi kan smyga in grupperna lite snyggt här med mitt snipping tool här. Sen kan ju alltid olika lag kan ju schabbla till det i gruppspelet och hamna fyra, en av de bra lagen så att säga. Men... Ja, men jag menar, det är ju om det laget som vinner i USA-gruppen där, de kommer ändå få ett relativt tuff motstånd, för det är inte helt osannolikt att det blir Schweiz eller Tjeckien där, och de kan ju skaka om såklart. Det är lättare att komma... Ja, det kan egentligen bli i Sverige eller Ryssland också. Ja, det kan det ju. Det räcker med att man har en dag off mot fel lag där, så är man ju, hamnar man ju tre hack längre ner. Det är nästan lättare att komma från om man lyckas vinna Sverige-gruppen och få ett fjärde lag, för då får man ju Tyskland eller Lettland. Och där bör man ju vandra över, och då huxlux är man i semifinal. Och då är det en 50-50, så att ja. Nej, men 3,75 känns ju ändå trevligt på USA där. Ja. Är det 50, då är det nästan bättre odds. För då är det ju, alltså komma topp 3, så har du ju, då är det först en semi. Vinner du den så är du topp 3, sen har du en kvart. En match av tredje pris, ja. Ja, så då har du två matcher på det, så det är bättre än en 50-50 så att säga. Ja, ja men precis. Det stämmer. Poängplockare tycker jag är extremt svårt. Jag har inte satt mig in i någonting. Jag vet inte om du har tittat någonting. Ja, de har head-to-heads också i både poängplockare och målskytte. Mm. Väljer man målskytte så tror jag att man kan ta Jakob Vrana före Viktor Olofsson. Faktiskt. Kuba. För att jag tror att Tjeckien kommer köra över mer offensivt. Jag tror de kommer ha mycket mer målrika matcher än Sveriges. Ja, men det gillar jag. Skulle inte bli förvånad om Tjeckien kör över Danmark och Storbritannien med 12-13 mål tillsammans då totalt. Ja, 100%, och Vrana är ju en mer komplett målgörare än vad Olofsson är. Olofsson har ju ett fruktansvärt bra skott, men Vrana kan göra mål på så många olika sätt. Så att, plus att han är i stor form och bra självförtroende, och så är 85 på honom känns ju som ett riktigt fint spel. Bra rekat! Mm. Vi får väl se. Ja, men precis.
Och sen är det ju lite smygintressant om man funderar lite på Anton Lundell och supertalangen mot Nico Hischier, där man tror att Finland kan gå långt i den här turneringen. Den stora skillnaden där är att Hischier kommer att få spela så exakt så mycket som han själv vill, nästan. Ja, god poäng. Så att och jag tror väl att Lundell har det lite tufft i början, så. Men ja, Lundell ska vinna där. Och han är ju lite favorit också. Men, Burdasov mot Comtois däremot. Där har vi något, för Kanada skulle mycket väl, som du säger, kunna flyga i kvarten också. Tror man Ryssland går långt där, så får man ju väldigt många extra matcher på Burdasov. Ja, precis. Då kan du få tre stycken extra matcher. Precis, den kommer jag... Eller två stycken blir det. Den kommer jag klicka ett lillspel på. Nej, men grymt. Det tycker vi avrundar där. Vi är uppe i 55 minuter nu, så laddar vi på för lördag 10.00. Kliver på en timme och kvart innan matchstart mellan Danmark-Sverige. Då börjar VM för Sveriges del. Det kör vi startar redan på fredag här, så se till att lägga in era spel här på gruppvinnare etc. innan dess. Så ses vi på Twitch. Vi kommer ju streama 5-6 gånger här under hockey-VM hela vägen här, så jobbar vi in ett 10:e guld för Sverige. Även om vi inte har spelat på dem fullt ut i det här då. Vi har ju försökt spela på att vi ska vinna gruppen först då. Ja, också sa vi att det var en walk in the park mot Tyskland, så att det blir medalj nästan. Ja, det är klart. Det är klart. Vi firar ute i fontänen sen. Jag tänkte såhär, boka, vad är det? Kungsträdgården. Exakt. Vi kör en virtuell Kungsträdgård sen. 0,8 pers. Ja, det är bra. Vi ses på lördag. Ha det gött. Ciao. Tack, tack.